Oho, ja, ja. Jag minns när stora hästar brukade dra brandvagnarna överallt i vännernas stad. Hästar? Var de tillräckligt snabba i en utryckning, Harry? Du glömmer bort en sak, Martin. I vännernas stad fanns det inga motorfordon förr i världen. Inga motorfordon? Hur tog man sig fram då? Antingen gick de, eller så använde de hästar, Mia. Jag kan berätta att när brandlarmet gick kunde ett starkt team av hästar nästan slå mig. Therese, kom! Var är du? Förlåt, Bobby. Jag blev så förtrollad av Harrys historia så jag glömde bort tiden. Jag ville bara kolla var du var någonstans. På Stortorget. Vi åker iväg nu. Hej då, Bobby. Vi måste också snabba oss på Harry. Åh, det är så roligt när Harry berättar om gamla tider för oss. En annan gång, Anna. Hej då. Det är bäst vi ser efter vad Ted håller på med. Vi ses senare. Hej då. Hörrni, har någon av er sett Tom i stan? Nej, Raff. Jag har inte sett honom på hela morgonen. Han gick i morse och sa att han snart var tillbaks. Ja, det var några timmar sedan. Han smet iväg när Fanny vilade sig i sitt skjul. Han köper äpplen åt henne. En överraskning. Din hemlighet stannar hos oss, Raff. Ja, eftersom det verkar lugnt och stilla går jag in och städar kontoret. Hjälp! Jag är inlåst på kontoret. Jag har ingen nyckel. Har du, Raff? Nej, tyvärr inte. Ingen av oss två har någon nyckel. Vad ska vi göra? Be Raff ringa upp Fanny. Hon kanske har en extra nyckel i skjulet.